Ja. Ni har väldigt snygga skyltar, snygga flaggor. Bra jobbat. Igår fick ni också reda på att den heliga majestäten har tänkt ockupera Sava. Och att vi behöver era hjälp för att besegra honom och hans satellit ta över. Men vi har också hört rykten om att han har släppt ut en spion i Sava som vi måste hitta och bekämpa. Så det är er uppgift att hitta honom. Klarar ni av det? Ja, det var bra. Sen lyckades ni också så himla bra på budfestbingot igår. Det var 3 grupper, de 3 bästa grupperna, 8, 11 och 12 fick mest poäng. Sen var det också 3 grupper som fick exakt lika mycket poäng. Så det är faktiskt så att vi kommer få hjälp av några hjältar för att vi ska kunna klara av att bekämpa den här spionen och den här majestäten. Och vi har följande hjältar. Elastigirl med hennes smidighet och förmåga att tänja på sin kropp. Vi har Merida med hennes precision och sikte. Vi har Spiderman med hans förmåga att samarbeta och hans rörlighet. Vi har, men sist men inte minst så har vi också Mario med hans styrka och snabbhet. Och dagens hjälte är Spiderman. Ska vi se dagens utmaning? Är ni redo? Ja. Idag kommer följande färdigheter att testas. Smidighet. Dagens utmaning är stafett. Ni kan nu följa med era ledare ut dit ni träffades igår. Lycka till!